Hej, Johanna här igen. Nu har vi kommit till ämnet med sociala problem, hinder för socialt deltagande. Och det här kan igen vara många olika saker. Det kan vara autism, det kan vara introversion, det kan vara sociala fobier. Väldigt många olika saker. Utmaningarna för den här gruppen så kan bestå i en stor osäkerhet med social interaktion eller en stor ångestladdning vid social interaktion. Det kan vara en enorm känsla av ensamhet och samtidigt en enorm svårighet att ta kontakt. Många gånger så har den här gruppen också någonting som kallas för rejection sensitivity dysphoria. En enorm bränd känsla av olika sociala kontakter, vilket kan leda till att man väljer att inte ta kontakt eller också att man överreagerar vid social kontakt för att man har svårt att avgöra vad som är en avspisning eller en avvisning. En del av utmaningen kan också vara att man har ett stort behov av struktur och förutsägbarhet. Strategier man kan ta till på biblioteket då så är att ha tydliga strukturer och tydliga anvisningar. Även sådana här anvisningar på nätet som gör att man kan titta på förhand. Har ni till exempel en videointroduktion till biblioteket? Man ska inte underskatta en sån videofilm där man helt enkelt går från framdörren runt i biblioteket och bara introducerar olika avdelningar, visar vad som finns på vilka våningar, visar var toaletten finns, visar var lånedisken är och kanske specifikt att det finns så kallade sociala lugna platser. Det vill säga alltså att man kan till exempel, som ett exempel som jag tycker är jättefint, att man kan ha sociala indikatorer på olika platser. Om man sätter sig ner här så vill man ha social kontakt med andra. Men om man sätter sig här så vill man vara i fred. Ni kanske har sett att hundar med gul halsduk och gult halsband till exempel, eller gult koppel till och med, är hundar som gärna lämnas i fred. De har svårt med sociala interaktioner med andra, så att man ska försöka lämna de hundarna i fred. Bibliotekets roll kan ju också vara att skapa trygga mötespunkter. Och här kan man tänka sig att man kan skapa aktiviteter med så kallade lågtröskel sociala aktiviteter. Där man till exempel kan ha tysta bokklubbar eller att man på något plan interagerar online. Eller till exempel att man har så kallade tystare timmar eller socialt friare timmar på biblioteket för den här gruppen. Man kan också ordna smågruppsverksamhet så att man kan mötas på ett mer socialt begränsat sätt
än att man har stora evenemang, helt tydligt begränsade till en mindre grupp och gör så transparent och öppet. Vad gäller att bemöta olika typer av besökare som har lite avslutningsvis, vad det gäller att bemöta olika grupper på biblioteket som har vissa speciella behov, så kom ihåg att vara lyhörd för dem, vilket betyder att om du upplever någonting avvikande i situationen, våga fråga. När du ser att besökarens ansikte faller eller en rynka uppstår eller de verkar spänna sig eller så, våga ställa fler frågor. Kom ihåg, var den som kan erbjuda många olika alternativ. Det är alltså inte en specialinriktning på vissa människor, utan det är faktiskt att göra allting mer tillgängligt för alla besökare. Och inte bara de som har några enskilda behov. Och det här är nyttan och nöjet med Universal Design for Learning. Vi erbjuder det åt alla. Jag med mina studerande erbjuder öronproppar som en möjlighet till alla studerande. Och det är många som inte ens är uttalat ljudkänsliga eller miljökänsliga som också väljer de här öronpropparna. Jag brukar också välja att man får göra sina prov antingen på dator eller manuellt eller på riktigt, eller att man kan lyssna på material eller skapa muntligt material. Att man ger valmöjligheter i alla ändar och att de här valmöjligheterna hela tiden framhålls och hela tiden presenteras på något plan. Och man kan lära sig också som bibliotekarie att bara med en kort mening säga någonting om till exempel e-boksresurser, ljudböcker, videon och så vidare som finns tillgängliga. Och att våga hålla på riktigt den här besökaren i handen och svänga på sin skärm och visa att på webben har vi en sån här presentation av de olika avdelningarna om det känns tryggare att titta på den. Jag kan komma med dig till en dator här och så kan jag ta upp de videorna så får du titta på dem i lugn och ro. Sen så är du hjärtligt välkommen att komma tillbaka och ställa mer frågor. Kom ihåg, vi har alla särskilda behov någon gång. Och det här säger jag inte för att förminska någons upplevelse av sina egna begränsningar, utan för att väcka just dina empatiska tankar och förmågor som gör att du inser att vi alla har behov och att personen på andra sidan disken kanske en dag är du. Och att då vill du bli bemött med kärlek, vänlighet och nyfikenhet. Våga älska dina besökare, våga förlåta dina besökare och våga vara sårbar själv. Förstås på ett tryggt för dig sätt. Men nu, gott folk, så vill jag säga tack för mig. Så vill jag hoppas att du har uppskattat att få ta del av konstverkstaden Malaktas olika härliga konstproduktioner. Jag vill visa det här för att visa på vad Österbotten har att erbjuda. Jag sätter med Malaktas hemsida här, så du får jättegärna ta kontakt med dem och fundera till exempel på att ordna din tillställning här, eller att skapa ett evenemang här, eller att ta del av någon av konstnärernas verk här. Funderar du också på om du vill ställa ut din konst?
Varmt välkomna till Österbotten och varmt välkommen till konstverkstaden Malakta och föreningen Art in Malakta.